guidad insiktsmeditation, avancerad. Vi kommer in i meditationen på en gång. Så sätt dig i den position som passar dig bäst. Vi börjar med att dra in ett djupt andetag och därifrån håller vi andan ett litet tag. Och sedan andas du ut väldigt långsamt och samtidigt sjunker du ner i kroppens verklighet bortom våra tankar. Börja med att fokusera på rumpan som du sitter på emot underlaget. Det uppstår en förnimmelse. Utforska den förnimmelsen emellan rumpan och underlaget du sitter på under ett litet tag. Vi börjar nu meditationen koncentration i kroppen. Så börja fokusera på dina fötter om du kan uppleva någon typ av förnimmelse. Känn in benen, vaderna, smalbenen, låren, om du kan uppleva någon typ av förnimmelse. Vi känner in rumpan. Rumpan är en väldigt tydlig förnimmelse. Känn in hela underkroppen på en och samma gång nu. Fötterna, benen och rumpan på en och samma gång. Du ser inte din underkropp, men du vet att du har en underkropp och du känner energin av hela din underkropp och du känner vissa förnimmelser. Fokusera på det ett litet tag. Nu går vi till överkroppen och börjar fokusera på hela ryggen uppifrån och ner om du kan uppleva någon form av förnimmelse. Vi går till framsidan, magen, bröstet. Och utforska om du kan uppleva någon typ av förnimmelse. Vi går till axlarna, armarna och händerna. Utforska om du kan uppleva någon typ av förnimmelse. Försök att känna in tyngden i armarna. Nu fokuserar vi på hela överkroppen på en och samma gång. Så känn in axlar, armar, händer, ryggen, magen och bröstet på en och samma gång. Du ser inte din överkropp, men du vet att du har en överkropp och du känner energin av att ha en överkropp. Fokusera på den energin och olika typer av förnimmelser som du upplever. Vi bjuder in huvudet också. Tänk dig att någon häller en hink vatten över ditt huvud med medvetenhet. Låt medvetenheten sippra ner ifrån huvudet, axlar, armar, händer, överkroppen, benen, fötterna. Upplev hela din kropp
på en och samma gång nu. Fötter, benen, rumpan, ryggen, magen, bröstet, axlar, armar, händer, huvud. Försök att slappna av i din uppmärksamhet och luta dig tillbaks och upplev energin av att uppleva hela din kropp på en och samma gång. Du sitter som i en energiboll. Allt du upplever, olika typer av förnimmelser, är inget annat än olika former av energi som du upplever. Fokusera avslappnat på hela kroppen på en och samma gång. Upplev hela kroppen på en och samma gång så länge jag ger instruktioner om det. Nu ska vi ha en fokuseringspunkt samtidigt du fokuserar på hela kroppen på en och samma gång. Börja titta med slutna ögon. När du tittar med slutna ögon så är det svart. Men det finns ändå ett litet ljus där bakom dina slutna ögon, så fokusera på det lilla ljuset. Man kan säga att bakom dina slutna ögon så är det som en bildskärm. Alla dina tankar som kommer, bilder, fantasier, de uppstår på den där bildskärmen. Men du ger inte dina tankar och bilder din uppmärksamhet. Du bara låter tankar och fantasier och bilder uppstå på skärmen framför dina ögon med dina slutna ögon utan att ge dem din uppmärksamhet. Så fokusera på hela kroppen på en och samma gång i den energiboll du sitter i och samtidigt fokusera med slutna ögon tittandes ändå. Det är mörkt men du ser ett litet ljus. Fokusera på det lilla ljuset samtidigt du förstår en tankes sanna natur. Tankar uppstår och försvinner hela tiden. Du kan inte göra någonting åt det. Du kan bara lära dig att observera din tankeprocess som pågår där i bakgrunden. Låt alla tankar och bilder komma och gå på bildskärmen framför dig. Ge inte dina tankar någon uppmärksamhet. Låt dem bara flöda fritt förbi. Nu kommer vi lägga till en fokuseringspunkt och det är att fokusera på andningen. Så samtidigt du fokuserar på hela kroppen väldigt avslappnat och samtidigt du tittar med slutna ögon på det lilla ljus som du ser bakom dina slutna ögon, så fokuserar du samtidigt på andningen som kommer in genom näsan och går ut genom näsan helt naturligt. Våra lungor andas åt oss. Vi behöver inte göra någonting annat än bara observera hur lungorna andas åt oss. Fäst din uppmärksamhet precis vid ingången i näsborrarna, där luften går in och där luften går ut. Försök känna hur luften är kallare när den kommer in och den är varmare när den åker ut.
Nu fokuserar du på tre punkter på en och samma gång. På hela kroppen på en och samma gång. I den energiboll du sitter i. Samtidigt fokuserar du bakom dina slutna ögon på det lilla ljus som finns där. Och samtidigt fokuserar du på andningen som går in och ut genom näsan. Koncentrera dig noga och glöm inte meditationens tre principer, anicca, dukkha, anatta. Allt som du upplever inom ramen för din egna kropp, allting är obeständigt, alla förnimmelser är obeständiga. Tankar, känslor, fysiska förnimmelser är obeständiga. Deras sanna natur är att de uppstår och de försvinner hela tiden. Och ducka, om du reagerar på något inom ramen för din egna kropp så uppstår ditt lidande. Och anatta, det finns inget jag på det mentala planet. Allt på det mentala planet uppstår och försvinner hela tiden. Växla nu uppmärksamhet från andningen till att börja söka efter behagliga fysiska känslor i kroppen. Du upplever hela din kropp på en och samma gång och samtidigt nu ska du släppa andningen och bara söka efter sköna känslor i kroppen. Och när du känner någon skön känsla i kroppen så fokusera på den sköna känslan. Och försök att utvidga den känslan så att den sprider sig i hela kroppen. Så din fokusering nu är att uppleva hela din kropp på en och samma gång. Samtidigt utforskar du om du kan uppleva några sköna känslor i kroppen. Och samtidigt fokuserar du med slutna ögon men tittandes ändå på det mörker och lilla ljus som finns bakom dina slutna ögon. Greppa tag i den sköna känslan. Låt den sprida sig i hela kroppen. Sköna fysiska känslor ger oss njutning, känslomässig glädje, lycka. Fokusera på den känslan som de sköna känslorna ger dig. Fokusera på hela upplevelsen. Ta tag i din sköna känslan och få känslan att uppstå i hela kroppen. Som en energiboll av sköna känslor. Nu vill jag också att du ska börja le lite.
Lägg ett litet smile på dina läppar, inte för stort, bara litet. Och samtidigt fokusera på hela kroppen på en och samma gång. Och fokusera på de sköna känslorna i kroppen. Tittandes bakom dina slutna ögon på det mörker men ändå lilla ljus som finns där. Så lägger du ett litet smile på dina läppar. I början kommer det kännas lite tillgjort, men efter ett tag så kommer den verkliga glädjen naturligt. Känn in hur hela kroppen vibrerar i positiva känslor. Känn in njutningen, den känslomässiga glädjen, lyckan stiger. Du vibrerar i kärlek, glädje, lycka. Nu vill jag att du tar in ett djupt andetag, så långt in du kan, och så håller du andan där ett litet tag. Och så andas du ut väldigt, väldigt långsamt, så ska du få nya instruktioner. Behåll ditt lilla leende på dina läppar, men försök att fokusera lite mindre på dina fysiska förnimmelser i kroppen. Låt dina sköna känslor i kroppen komma lite mera i bakgrunden nu. Och börja fokusera på den sanna glädjen, lyckan som du upplever. Känn in glädjen att vara vid liv. Känn in glädjen av att ditt hjärta slår. Känn in glädjen att du andas. Känn in glädjen att du lever. Fokusera på glädjen mera än på de fysiska förnimmelserna nu. Men behåll också fokus bakom dina ögon, tittandes på det mörker, men ändå finns det ett litet ljus där som du fokuserar på. Och samtidigt fokuserar du på den sanna glädjen som du upplever just nu. Och du behåller ditt lilla leende på dina läppar. Fokusera på den sanna glädjen. Glädjen att jag lever. Glädjen att jag andas. Glädjen att hjärtat slår.
Nu vill jag att du tar in ett djupt andetag igen. Håller andan ett litet tag. Och sen så släpper du ut luften väldigt långsamt. Och samtidigt släpper du på ditt leende. Var neutral. Och sen så släpper du fokus på glädjen och lyckan som du upplever. Nu vill jag att du bara ska fokusera på den sinnesbalans och stillhet som du upplever. Så slappna av. Vila i ditt varande. Släpp taget om allt. Och bara fokusera på den sinnesbalans som har uppstått i ditt inre. Låt alla känslor och kroppen och alla förnimmelser vara i bakgrunden. Och bara fokusera på stillheten och balansen som du har i sinnet. Slappna av. Släpp taget. Vila i ditt varande. Samtidigt du vilar i ditt varande nu så vill jag att du ska känna in ditt rum som du sitter i. Du ska känna in rymden, spacet i rummet som du sitter i. Du ska inte titta med dina ögon. Du ska intuitivt känna in spacet, utrymmet som finns i ditt rum som du sitter i. Fokusera på utrymmet. Spacet i rummet som du sitter i. Mellan din kropp och väggarna så finns det ett utrymme, ett space, en rymd. Fokusera på det. Rymden finns bakom dig, åt sidorna, ovanför dig och framför dig. Runt omkring dig finns mycket rymd, space. Nu vill jag att du utökar ditt utrymme. Jag vill att du ska känna in hela ditt hus. I det hus du bor i, eller det hus du befinner dig i, känn in hela rymden av hela huset. Volymen, rymden, spacet. Utöka ytterligare och känn in hela kvarteret du bor i. All rymd, all space som finns i hela ditt kvarter. Känn in rymden, spacet i hela staden där du bor.
Känn in rymden i hela landet där du bor. Känn in rymden och spacet i hela Europa. Känn in spacet upp till molnen. Och känn in hela jordklotet som ett enda stort utrymme, ett space. Känn in utrymmet till månen. Mellan jorden och månen finns det ett space. Känn in det utrymmet. Känn in utrymmet till alla stjärnor. Det är ett ofantligt utrymme som du kan uppleva. Bakom dig, framför dig, åt sidorna, ovanför dig själv, under dig själv, åt alla håll. I alla riktningar så upplever du oändligt space, oändlig rymdhet, oändlig rymd. Bli ett med rymden. Bli ett med spacet. Med utrymmet. Att fokusera på det oändliga utrymmet som finns omkring oss kräver ett oändligt medvetande. Så nu vill jag att du ska fokusera på ditt oändliga medvetande. Känn in rummet du sitter i. Ditt medvetande är medveten om rummet du sitter i, den rymd som finns där. Känn in huset. Känn in kvarteret du bor i eller du befinner dig i. Känn in staden. Du är medveten om hela staden. Ditt medvetande är medvetet. Känn in hela landet. Känn in hela Europa. Känn in medveten upp till molnen. Känn in medvetenheten av hela jorden. Till månen, till stjärnorna. Ditt oändliga medvetande är medveten om allt. All rymd är ditt medvetande medvetet om. Ditt medvetande är obegränsat. Ta in det obegränsade. Förlora dig själv. Bli helt absorberad av ditt obegränsade medvetande.
Bli ett med ditt oändliga medvetande. Bli totalt absorberad av ditt oändliga medvetande. Växla nu din uppmärksamhet ifrån det gränslösa medvetandet till att fokusera på tomheten. Runt din kropp i rummet så finns det en tomhet. Fokusera på den tomheten i rummet du befinner dig i. Bakom dig, framför dig, åt sidorna, över dig, är det tomhet. Utöka tomheten till hela byggnaden du sitter i. Alla rum som är tomma med tomhet. Hela kvarteret. Hela staden. Hela landet. Hela Europa. Tomheten upp till molnen. Tomheten utanför jordklotet. Fram till månen. Tomheten fram till alla stjärnor. Det är helt tomt. Det finns ingen begränsning i tomheten. Fokusera på tomheten, bli ett med tomheten, bli absorberad av den totala tomheten. Nu vill jag att du ska vila på en plats i dig själv, i ett tillstånd som inte har några egenskaper och ingen perception. Perception är att du kan observera dina tankar, känslor, fysiska förnimmelser, ljud, space, tomhet. Men nu vill jag att du ska fokusera på icke-perception. Det inom dig, det inre center inom dig som bara är. Som är vaket. Lyset är på. Någon är hemma. Du är hemma. Betrakta vittnet inom dig, det som är vaket, utan perception. Din innersta kärna. Släpp taget om allt annat,
om att fokusera på det inom dig själv som är vaket. Det sker ingen perception. Du tar inte in dina tankar, känslor, fysiska förnimmelser, ljud, space, tomhet. Du fokuserar på det vakna inom dig själv. Ditt innersta center. Som är fritt ifrån perception. Lyset är på. Du är hemma. Släpp taget om allt som du upplever just nu. Släpp taget om att släppa taget. Bara existera. Utan perception.